jag ta en riktig bit ifrån Dalarna, Dalarna, Dalarna. Jag har haft många brudar i livet, så det har väl gått bra för mig. Men i biblarna står det ju skrivet att den inte får hora sig. För då kommer den ju till Gehenna och får brinna ut i evig tid. Men om jag nu ska faktiskt erkänna att så lär den nog faktiskt bli. För jag har knullat och jag har runkat och jag har söpet i 15 år. Ja, det här blir en av västgötska istället. Jag tänkte att det skulle vara ifrån Dalarna, Dalarna, men det får han fan vara en annan. En gång var jag ute och knulla med Vera och Kjössalheim. Ja, det blir natten mer och mer av det här för att denna är redan.